Där släpper vi iväg starten och ja, bra start på innerkanten. Det är 41 Kasper Lundström som är uppe i ledningen, va? Ja. Kommer väl... Ström kommer... Oj, där kommer Lundström och Börjesson bara flög förbi. Nu är det ju så att Team Sjuntorps Biltjänst inte kommer att få 11 poäng i detta för att de får ett minuspoäng på grund av tjuvstart på Börjesson. Ja, just det. Men de kan köra till sig 10 poäng i detta hitet i alla fall. Ja, det är bättre än inget. Och det ser ut faktiskt som att de teamkör ganska bra just nu. Sebastian Lindström hitseger i första. Och även Börjesson hänger på bra. 23 har vi. Sandra Johansson på tredje. Vi har på Anton Ulriksen på fjärde just nu. Ja, efter att ha varit ute i Sandkollen och kikat lite grann då, så nu ligger Kasper Lundström nere på femte plats. Sjätte platsen, där har vi Erika Ulriksen. Men det är då som sagt var Lindström i ledningen före Börjesson. Det hade ju varit lite roligare i och för sig om Börjesson hade velat lägga in. Vi får en svartflagga där också, ser jag på någon gång. Jag ser inte vad det var för nummer på den svartflaggan. Det har vi reda på alldeles strax. Problem även för Erika Ulriksen som får stå på bilen. Start på nummer 23 var det. Sandra Johansson som får en svartflagg för inställelse på innerplan. Och stora stentält där inne. Ja, men det är... 10 poäng som det ser ut för tillfället då för Sebastian Lindström och Marcus Börjesson ifrån Team Sjuntorps Biltjänst AB. De går över mållinjen, sen står det lite mer bilar.